Det är nu allting ställs på sin spets. 52 grundseriematcher, en månad av kval. Ikväll ska det avgöras. Törnqvist är där och sätter press. Törnqvist går in på kasse. Här kommer Törnqvist! Gånger två! Jag kan kalla det numera. De gör det jättebra och är väldigt konsekventa i sitt spel. Och så framför kassen, inte ensam! Men titta på Brattström! Nu kommer spelvändningen. Här är det Joakim Thelin. Joakim Thelin! Prova köksvägen, varför inte? Titta på Thelin. Vi pratar om att han spelar med självförtroende. Det gör han, ja. Och det gör han så. Och här är det 1-0 Oskarshamn! Jonas Engström gör 1-0 för Oskarshamn! Och då håller de på att riva buren där uppe. Har du sett? Oskarshamn har ledningen med 1-0. Att det är spelare framför Rifalk. Han gör ofta det bra, Kinnman. Här är det Hollander. Hollander, Vedin, Vedin! Och det är en jätteräddning i Rifalk. För där kommer Vedin med fart. Och Diggs är det som gör ett hårt jobb för Oskarshamn. Sen är det Hollander, Hollander, Hollander! Och Mårten Madsen! Stolpe! Det säger Kling och Klang igen! Klockan är stolpe! Här är det Pansare. Isak Pansare. Så inte. Först på den pucken. Ingen icing. Oj, oj, oj! Här är Suintu! Det är 2-0 Oskarshamn! Efter ett misstag! Suintu! Ger Oskarshamn en 2-0-ledning! Med drygt 11 minuter kvar! Bara det är ju osannolikt nästan. Till Kinnvall. Och här kanske det kommer en möjlighet. Det kommer en möjlighet och returen! Och vad har han pucken? Nej, men Rifalk räddar ju liksom med bakbenen. Han gör räddningar som inte finns, som aldrig någon har gjort. 1:40 kvar när Vedin inte får träff. Och han tar tillbaka den Vedin. Och då är det nästa som täcker. Då är det Pispanen. Och Söderqvist. Och det är Jan Dahlström i mål! Oskarshamn är nästan i SHL. De är nästan där. De är där och ingen förstår hur det har gått till. Det är helt osannolika IK Oskarshamn. Oj, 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 oj. Oskarshamn vinner med 3-0. Vi gratulerar, vi välkomnar IK Oskarshamn till SHL. Det är någonting alldeles oerhört stort. Som händer? Ja, jag vet inte. Jag fattar inte det här. Det är helt otroligt. Helt otroligt. Ni får inte fira med era hjältar. Nej, jag vet inte fan vad de håller på med. Vi måste få fira med dem. Det är våra hjältar! Hur stort är det här för Oskarshamn? Ja, det går inte att beskriva. Det är det största som har hänt i Oskarshamn någonsin. Helt fantastiskt. Vad säger de om Timrås akvarium? Ja, vad ska man säga? Jag hoppas det är Plåtsson som har byggt det och håller det. Hur länge ska ni fira nu då? Ja, det blir nog jävligt länge. Hoppas vi. Förlåt att jag står. Det här blir fantastiskt. Helt fantastiskt. Pratar vi med en Oskarshamnsmålvakt som går in det sjunde avgörande och håller nollan. Ja, nej, men det är helt otrolig insats av grabbarna idag. Vi krigar hela matchen, så det är fler jag har där ute också som är helt trott. Vad är hemligheten bakom den här gruppen? Ja, alltså vi är så otroligt starka mentalt alla och vi... Även när det har gått emot oss lite grann så har vi alltid varit lugna liksom med att vi har haft det här målet och vi har kunnat se framåt hela tiden. Vad
Vad säger om fansen så står i akvariet och sjunger där uppe? Ja, det är helt otroligt. Det är synd att de måste vara en sån debut bara. Men de borde ju få komma ner. Ja, borde släppa lösen tycker jag. Men du, kan du verkligen lämna för Rögle nu? Du, nu firar vi, sen tar vi allt annat någon annan gång. Kente hävdar att ditt kontrakt gäller, Oskarshamn? Ja, som sagt, vi tar det någon annan gång. Nu är det fyra som gäller. Oskarshamns lagkapten Jonas Engström, hur känns det här? Nej, man är oerhört stolt. Fantastiskt vilken resa vi har gjort i år. I en sjunde avgörande match går ni in och håller nollan. Ja, nej, men Riffe är så fantastiskt stark där bak. Det var många som tvivlar när han börjar göra sina misstag och spela puckar, men fy fan vad stark han är. Och vi som lag, alltså, vi bara bombar på. Oerhört stolt jag. Du var inblandad i 0-1-målet. Ja, det var skönt att trycka in den. Nu vänder jag om och kollar supportrarna. Nej, mäktigt. Lilla Oskarshamn fixar det här. Det visar att det är mycket som går. Det är så stort det här så att det är makalöst. Du, hur länge ska ni fira nu då? Det blir ett bra tag kan jag säga. Det blir ett bra tag. Jag är säker på din sak när vi träffades för två dagar sedan i Oskarshamn och du fick rätt. Ja, jag sa ju det. Men bara spela en tvåa. Spelar du själv en tvåa? Nej, skulle jag aldrig. Känslan nu när ni har gjort det och gjort det så enkelt som ni ändå gjorde det? Ja, enkelt vet jag inte. Jag tycker, ja, alltså, man är så mållös. Jag tycker att vi spelar ett grymt försvarsspel och uppoffrande för varann. Och det är det som är signifikativt för, ja, vad vi har hållit på med den säsongen. Per Kente har ju värvat dig just på Dalryd, spelare som han har haft sen innan. Har ni känt att det här har funnits inom er hela vägen? Nej, ja, men jag sa just det åt Jesper att jag kommer ihåg när vi åkte till första fystesterna. Så åkte vi från Luleå hela vägen till Oskarshamn och ja, vi trodde på det redan då. Vi sa att vi kommer att styra upp backuppsättningen så får de andra lösa resten. Spelar du SHL nästa år? Ja, det hoppas jag. Håller du för SHL? Ja, det tycker jag. Under 11 på Coop, jag har ju sagt det. Det är lugnt. Det är det handlar om? Ja, de säger ju det. Jag säger att det inte handlar om det, men ja, men det tror jag absolut. Men uppenbarligen har du ju kunnat hota att SHL-laget varit en av de bästa backarna. Ja, nej, men det har känts bra. Jag känt mig trygg hela serien här och jag tycker att vi... Ja, det är lätt när man har forward som vill ha pucken också. Så att, ja, nej, men jag känner mig redo för SHL. Det har jag gjort i 4 år. Och nu är det äntligen dags. På ett eller annat sätt så. Smaka pizza. Grymt. Vad blir det? Vad händer ikväll? Ja, jag vet inte. Den här kvällen tar de aldrig slut. Det hinner nog bli morgon, va? Precis. Jajamän. Jag är här med, jag antar, en väldigt lycklig sportchef, Per Kente. Grymt skönt. Alltså att, det går inte att beskriva känslan. Det är helt underbart. Hur nervös var du under matchen? Nästan som jag höll på att skita på sig. Men... Skita på dig? Ja, nästan. Men man överlevde det också. Så att, men nu blir det en jävla fest. Ni håller nollan borta i sjunde avgörande matchen. Vi är världens bästa målvakt. Då är det lätt att spela. Du, hur länge ska ni fira nu då? Så länge som det behövs. Ja, Per Kente. Oskarshamn är klara för SHL. Ja, det är underbart. Vilken obeskrivlig känsla. Det är fantastiskt. Vad säger du om match 7 ni gör här? Det är defensivt och det är en bra match ni gör. Ja, jag tycker det har studsat lite emot de andra gånger vi har varit här, men... Men nu studsar allting med och sen har vi världens bästa målvakt i mål och då är det lätt att spela hockey. Ja, Jocke Thelin sa att Rifalk spelar NHL nästa år. Ja, det är, kanske han gör det. Han har varit så jävla bra den här säsongen åt oss och han har studsat tillbaka från motgångar och så jävla stark och nu kliver han fram i sista matchen och vinner den åt oss. När började du känna att det här var klart? När trean kom. Man vågar inte ta ut något före. Du, speciell situation för dig. Du lämnar Oskarshamn som sportchefen som tog upp dem till SHL. Ja, det är sånt i livet ibland. Går det att avsluta på ett bättre sätt? Nej, det går inte.